2015 beslutade Kalmar läns landsting att köpa ett vindkraftverk. Man slog på stort och landstingsrådet Jessica Rydell, Miljöpartiet, intervjuades i P4 Radio Kalmar och även i SVT Smålandsnytt. Där man kunde läsa så här i en artikel. Landstinget är numera ägare till ett vindkraftverk. Syftet är att få bättre kontroll över energikostnaden. Den beräknas sjunka med 15 miljoner per år enligt de ansvariga politikerna. Och det är Socialdemokrater, Miljöpartiet och Vänsterpartiet som satt i landstingets majoritet 2015. Miljöpartiets Jessica Rydell, som är landstingsråd, säger att det är glädjande och ett led i det hållbara samhället. Investeringen var 41 miljoner kronor på ett vindkraftverk i Värmland, Kristinehamn. Det är ju faktiskt en ganska fantastisk avkastning. Investera i ett vindkraftverk på 41 miljoner och få en avkastning på 15 miljoner kronor per år i besparing. Nu fungerar det ju inte riktigt på det sättet. Utan man får ju sälja elen till ett bolag och så får man se hur mycket stora kostnaderna blir för den el som man producerar. Till saken hör ju kanske att de här artiklarna i radion och i SVT är skrivna den 1 april. Så man kan ju fundera lite grann över om det är ett stort aprilskämt. Men tyvärr så är det nog inte så. Jag har intresserat mig lite grann för ekonomin och hur det här resultatet har varit för det här vindkraftverket. Det har varit i drift under 5 fulla kalenderår nu sedan 2017 fram till 2021. Och jag har grävt i det här och jag har hittat lite intressanta detaljer. Därför känner jag mig mogen att skriva en interpellation till regionfullmäktige eftersom jag också är ledamot i regionfullmäktige. Den interpellationen debatterades igår i regionfullmäktige. Och då var det lite märkligt för då stämde inte mina uppgifter med det som man redovisade från majoriteten och det visade att man hade fuskat lite grann i redovisningen på mer än ett sätt. Du får läsa min blogg så får du veta lite mer om dessa detaljer. Ganska intressant.